Enfim. Med detta kärringen hemma. Verkar slut. Och där ligger det en båt inne så då. En färja så det kanske inte är så långt mellan avgångarna. Ut som vi har. Kanske det är Petterssons krog där. Nej, Hotell Kärringen stod det där. Det var inte. Två kunder i taget. Ja. Ja, det är. Är det bara här nere?
Ja, gott folk. Nu har vi gått 5 kilometer till Tuvesvik. Tagit färjan över till Käringön och gått 5 kilometer hem igen. Ifrån färjeläget. Det var jädra strångt gjort. Men nu har jag ont i benhinnorna också. Men nu är vi framme på campingen. Så nu ska det bli gott med en dusch. Här bor vi. Och imorgon åker vi ner till söderut efter västkusten.